Var är Flopp? Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing vill ha morötter till lunch idag. Jag ser något här kring. Någonting. Rosa. Åh, en bok. Nej. En blomma. Nej. Åh, nu vet jag. Din klänning. Ja. Ja. Min tur. Jag ser någonting här i kring. Någonting som är orange. Lampan. Nej. Någonting orange. Är det morötter? Det är klart inte är. Här finns ju inga morötter. Oh, jag älskar morötter. Jag också. Mums, mums. Jag vill ha morötter till lunch. Flopp! Ja? Kan vi äta morötter till lunch idag? Självklart. Aj då, inga morötter. Men jag älskar ju morötter och frallor, Flopp. Ingen fara, Bing. Det är lätt ordnat. Jag kan gå till Ellas affär och köpa. Jag går till Ellas affär. Nej, stanna här, Bing. Okej. Okay. Jag stannar här med Sola, Flopp. Ja, vad kom, kul! Kom, så leker vi! Nu men då leker vi! Amma stannar här och ser efter er. Ja, det gör jag. Jag är strax tillbaka. Hej så länge. Hej då, Flopp. Hej då, Flopp. Nu är det min tur igen. Jag ser någonting. Jag ser fortfarande något orange. Okej. Vill du att jag ska säga det? Okej. Det är din klänning igen. Den delen. Åh, mitt band! Min tur! Jag ser någonting här kring. Någonting som är... blått. Blå kudde. Det där gilldes inte. Du gissade för snabbt. Jag ser... Nej, nu är det min tur. Men mitt blev ju alldeles för kort. Du får inte köra två gånger i rad. Flopp! Flopp! Flopp är ju och handlar. Just det. Han kommer snart hem. Amma, vems tur är det? Jag ser leken. Vet ni vad? Jag tror det är min tur. Ja! Ja, vad kul att jag får vara med. Det är Ammas tur! Få se här nu. Jag ser någonting här kring. Någonting som är brunt. Stolen. Brödet. Nej. Gissa igen. Jaha. Det är Flopp. Var är Flopp? Sola menar fotografiet. Men nej. Agnarnas magneter. Bra gjort, Sola. Flopp är inte här. Åh, Bing. Det är ju för att han letar upp de finaste morötterna åt dig, vet du väl? Ja, och han kommer ju snart hem. Ja, det är klart. Så, ska vi duka färdigt bordet tillsammans? Okej. Okay. Ja, jag sitter här. Ja, det gör du. Men var är pingvinkoppen? Om jag ska till svårstallrik? Jag har alltid dem. Åh, ursäkta, Bing. Jag visste inte att du alltid har samma. Det är ett Flopp. Visst, det är klart han gör. Vi spanar efter Flopp. Ja, han kanske är ytterdörren. Åh, nu ser jag nog när han kommer. Försiktig, Bing. Aj, åh, kärre fan. Aj, det är ont. Åh, stackars Bing. Åh, Bing, ditt stackars kaninfinger fick en rejäl smäll. Kom här, du ska få en ammakram. Jag vill ha en Floppkram. Det förstår jag att du vill. Vill du att jag ringer till Flopp så kan du berätta att du har gjort det illa. Ja. Och jag kan hämta skuddeskurs till dig. Hej, det här är Flopp. Jag kan inte svara, men det ordnar sig. Lämna ett meddelande efter pipet. Flopp. Det är Bing. Jag gjorde illa fingret. Var är du någonstans? Var är han, Amma? Jag hittade Flopps telefon och det lät bzz, bzz. Så det var därför han inte svarade. Han glömde ta med sin telefon. Var är Flopp? Bing. Flopp är i affären. Och han köper jättemånga mumsiga morötter. Ja, underbara, knapriga morötter. Tror du att han har fyllt sin påse nu? Kan
Kanske. Vi kan leka att vi handlar morötter. Okej. Åh, får jag vara Ella? Bra idé, Sola. Och Bing, du kanske vill vara Flopp i Ellas affär. Flopp i Ellas affär. Flopp i Ellas affär. Okej. God dag, Flopp. Vill du köpa morötter? Ja, tack. Ella, massor tack. Varsågod. Bara några till. Vad kostar så här många morötter? Åh, 200 kronor, tack. Tack så mycket. Varsågod. Hej då, Ella. Okej. Adjö, Flopp. Adjö. Åh, Flopp. Hej, Flopp. Hej, Flopp. Välkomnande. Jag har saknat dig och jag gjorde illa fingret. Aha. Jag ville bara att du skulle komma hem. Och det gjorde jag. Och här är dina morötter. Åh, morötter. Det ska bli smasken. Hej, jag vill ha morötter till lunch. Så Flopp gick ut för att köpa. Och jag stannade här och lekte med Sola. Sen smällde brevlådan ner på mitt finger. Aj. Och Flopp var inte hemma för att trösta mig. Jag var ledsen utan honom. Men sen lekte vi att vi handlade. Och det var roligt. Och gissa, vad som hände sen? Flopp kom hem, precis som han sa. Att vara utan Flopp, det är ingenting för Bing. Jag älskar Flopp. Lunchlåda. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing är på Ammas förskola idag. Då så. Kan någon hitta en sån här? Jaha, en morot. Samma. Ja, just precis. Ja! Det var bra, Bing. Jaha, då tar vi nästa. Tomater. Åh, jag vet vad den är. Samma. Samma. Du har rätt. Där var den ju. Bra gjort, Pando. Jag gillar tomater. Nej, blä. Jag gillar morötter. Jag gillar morötter och tomater och jordgubbar. Och broccoli. Och vindruvor. Åh, Sola. Det här pratet om mat får att kurra i min mage. Åh, är det någon som är sugen på lunch? Jag! Pando, kolla på min nya lunchlåda. Skuttesvårs! Men Bing, kolla på min nya lunchlåda. Samma! Kolla, Flopp. Vi har samma. Precis. Inte samma. Oj. Kolla på Solas. Är din samma som någon annans? Nej, jag har klistrat mina egna klistermärken på den. Så min är inte samma som någon annans i hela världen. Hörrni, varför står jag här borta alldeles ensam och väntar på att smutsiga händer ska tvätta sig före lunchen? Kom nu! Här kommer jag! Hörrni, jag hörde att ni har fått nya lunchlådor. Ja, och det är skuttesvors. Vi har samma. Nej. Joho! Är du klar, Bing? Japp. Skuttesvors! Pando, kan man göra så här med din? Ja. Jaha. Men du, Bing, kan man göra så här med din? Ja. Men du, Pando, kan man göra så här med din? Skuttesvors! Oj, jag visste inte att den pratade. Skuttesvors! Skuttesvors! Oj, ni verkar inte så hungriga, era svorsare. Ska jag plocka undan er mat? Nej, jag är hungrig, Amma. Det är jag också! Oj! Flopp är också hungrig. Kom, Flopp. Jag gör en för alla till dig. Nej, men tack, Amma. Det var snällt av dig. Tomater? Jag vill ju ha morotsmacka. Flopp? Här var sin för alla nu. Jaha. Oj, va? Morötter? Jag vill ha tomatmacka. Ost. Mums, mums. Åh, nej! Det är tomatjuice.
Var är min morotsjuice någonstans? Det här är inte min. Jordgubbsaft. Tomater. Morötter. Nej! Du har min lunch, Pando. Nej, du har min lunch. Jag vill inte ha din. Här. Här, du får ta din lunch. Hallå. Här. Den är ju vänta, din. Är det här din? Nej, oj, vänta. Oj, men den där då? Va? Varsågod, Bing. Nej, den där vill jag inte ha. Jag tror det här är min. Nej, den där är min. Det blev bara en enda röra. Och här är din lunchlåda. Nej, det här är min. Det där är min lunchlåda. Det är skuttet svors på den. På min med. Det är samma. Hallå, Pando. Det där är min. Oh, nej. Hallå där. Vad är det för ståhej här borta? Vad är det, Bing? Pando har min lunchlåda och jag får inte tillbaka den. Det har jag inte alls. Det här är ju min. Är du säker på att Pando har din? Ja. Fast jag tycker de är precis lika. I vilken lunchlåda fanns det morötter? Den där! Ja, den! Och vem gillar morötter? Jag gillar morötter! Då är det där din, Bing. Och den där är din, Pando. Jaha, är vi säkra på att det blev rätt nu? Vad tror du, Bing? Jag tar aldrig fel låda, för jag har klistermärken på min. Kan vi ha klistermärken? Ja! Får jag hämta klistermärkena? Ja, visst! Här är de! Tack, Sola. Okej, någon som vill ha ett märke? Jag vill ha! Kan jag få en raket, tack? Ja. Bing, vad vill du ha för något? Ta en raket! Nej, jag tänker ta något annat. Så vi inte har samma. En groda! Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Uppskjutning! Quack, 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 quack. Boing, boing. Uppskjutning! Hej! Pando och jag hade likadan lunchlåda. Samma! Men vi blandade ihop dem och vår lunchmat också. Jag vill ha tillbaka min lunchlåda. Men Pando sa att det var hans. Och då blev jag arg. Men då hämtade Sola några klistermärken. Och nu ser jag vilken lunchlåda som är min. Det är kul att ha samma som en kompis. Men vill du slippa blanda ihop era saker, kan du göra dem lite annorlunda. Lunchlådor. Det är någonting för Bing. Och jag har en groda på min.